Jag tänkte snacka lite om Xperia X10 Mini. Och överlag så är det ett väldigt positivt intryck av telefonen. Visst finns det sämre saker med den också, men för priset och storleken så tror vi att den hittar väldigt rätt i målgruppen. Men låt oss gå in på lite detaljer som vi gillar och inte gillar. Till en början så kör den ju Android 1.6, vilket i dagens läge känns ganska gammalt då 2.2 nyligen släpptes. Men det funkar ändå, mycket tack vare ett eget gränssnitt som Sony Ericsson har lagt på det hela. Till skillnad från X10 som mer känns vanilla Android, så har den här verkligen ett eget gränssnitt. Här uppe i hörnen hittar vi 4 stycken ikoner. Där du kan, ja, nu har vi SMS, musikspelare, telefonbok och surf. Som, ja, det är som genvägar till program, precis som på en vanlig Android du kan lägga på en hemskärm. Dock är det här 4 ikonerna de enda programgenvägarna du kan lägga. Sen har vi fler skärmar, men där kan du bara lägga widgets. Vi har inte hittat någon gräns på hur många hemskärmar du kan ha, för varje gång du lägger en widget får du en ny hemskärm som du kan bläddra åt sidan. Det är väldigt jobbigt om du har ett flertal, men förhoppningsvis så är det inte så många widgets du vill ha. Samma sak, det kanske bara är 4 huvudprogram du använder just. SMS, ringa, surfa, lyssna på musik. Här hittar vi program här nere. Och programmen bläddrar man åt sidan istället för upp och ner. 9 program per ruta. Funkar alldeles utmärkt det också. Och delar flyter på hyfsat snabbt. Absolut inte som de värsta Android-lurarna man sett, men med tanke på, återigen, priset och den lilla skärmen, det känns inte segt. Det är lite småsegt, men det känns inte så fruktansvärt segt, och det är ändå det viktigaste. Då telefonen har en ganska liten skärm så finns det ju förstås inget QWERTY-tangentbord. Du får istället en vanlig siffersats och skriva med T9 eller liknande när du skriver SMS. Det är lite jobbigt och det finns ingen nästa-knapp. Skriver du ett O och sen skriver ett N som ligger på samma tangent, så måste du vänta på att telefonen skriver O, vänta ett tag, sen skriva N. Inte så här O, nästa och sen N. Annan sak, telefonen, den kör fortfarande Timescape. Fungerar hyfsat, lite småslutt även på den här, men kasta ut, kör en Twitter-klient och en Facebook-klient, kör dem som widgets och var glad så istället. Den hörnen, det fortsätter även om vi går in i kameran, trycker på kameraknappen, som också är avtryckare, som på de flesta. Så fortsätter det med hörnen för lite olika inställningar. Bland annat så har vi så vi kan sätta på och stänga av fotolampan direkt här. Något som storebror saknar. Riktigt skönt, kameran över sig är faktiskt ganska bra, ger hyfsat bra bilder och är relativt snabb. Andra saker vi gillar är batteritiden. Det är helt klart den bästa Android-luren när det kommer till batteritid. Det beror förstås på att den här skärmen är mycket, mycket mindre och drar inte så mycket batteri. Men jag struntar i varför den har bättre batteri. Skönt att ha en telefon som du inte behöver ladda varje natt. Annat är högtalaren på baksidan som håller hyfsat klass för att vara en mobiltelefon. Kan spela ganska högt och låter relativt bra faktiskt. Absolut pluspoäng. Överlag, telefonen är bra. Vi gillar den. Schysst gjort från Ericsson. Det här kan bli en riktig hit bland först och främst ungdomar, tror vi. Som liten smidig lur, funkar som en vanlig telefon. Men du har också kraften från Android om du verkligen vill ha det. Så du kan installera appar och liknande.